Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då här i kvällens elfte och sista lopp. Här kommer nummer två, Digital Science, på väg till ledningen från 20 meters tillägg. Där bakom ett Wild Commander i andra spår, tre Iolit, längre ut fem OM Dreamstep. Galopp i starten var det nio Suntrip. Då galopperar nummer fem OM Dreamstep. I ledningen nummer två, Digital Science, som är på väg ur den första svängen, har i rygg ett Wild Commander. Först i andra spår, nummer 3 Iolit, via tredje avancerar 10 Dori. Nummer 10 Dori kommer upp utvändigt 2 Digital Science när vi strax passerar 500 meter. 10 Dori tar över ledningen, halvvarvet på 22,8. Nu med 10 Dori i ledningen där bakom på innerspår då 2 Digital Science som galopperar galopp för 2. Ställer sig i trav relativt fort igen och har fortfarande positionen i rygg på ledaren. Först i andra spår 3 Iolit. Galopp längre ner på innerspår 1, Wild Commander. Markförlust även en bit ner för 13, Mr. Vabene i spåren. Diskvalificerad nummer 1, Wild Commander, Keio Värtani. Fram i andra utvändigt har vi 6, Like a Rolling Stone. Ledande 10, Dori, har passerat 1000 meter på 21,7. Via tredje spår avancerar nu nummer 7 Alsemin 2 som kommer fram först i andra spår inför slutrundan. Ger andra utvändigt till 3 Iolit. Tredje utvändigt 6 Like a Rolling Stone. Sedan i andra spår som 4-8 Frank Skidjon. Följde sin rygg av återkommande 5 OM Dreamstep. Sist i andra spår 13 Mister Vabene. Lägger ner på innerspår har vi som tredje efter en lucka nummer 12 Agnes. De är ute på den sista borten med 10 Dori i ledningen. Knappa längden för utvändiga 7 Alsmin 2. Där bakom på innerspår nu 4 Aron NL. 1500 meter gick på 20,1. Som finns i rygg på ledaren fram i tredje invändigt 12 Agnes. Som är två i andra spår. Nummer 2 Digital Science. Som nu åter galopperar galopp för 2. Vi har dem strax mitt i slutsvängen, 350 meter kvar. Halva längdens ledning för 10 Dori har utvändigt 7 Alsmin 2. Sedan följer 4 Aron NL som trea. Som fjärde har vi nummer 6 Like a Rolling Stone. Först in på upploppet, nummer 10 Dori. 7 Alsmin 2 försöker i andra spår och går i närkamp. 10 Dori, 7 Alsmin 2. 10 Dori, 7 Alsmin 2. Sida vid sida den sista biten. Grepp för 7 Alsmin 2 som... Diskvalificerad nummer 12 Agnes. Going home.
Diskvalificerad nummer 7, Al Smintu. Då har vi fått fram resultat från lopp 11, Pipe Life-loppet V3-3. Här gick segern till nummer 10, Dori Mikael Andersson. Tvåa blev 4, Aron NL, Stefan Granlund och trea nummer 6, Like a Rolling Stone, Olof Thorsson. Ordningsföljd 10-4-6. Häst nummer 7, Al Smintu, Giuseppe Lubrano, inkom som etta i mål men diskvalificerades för målgalopp. Rätt ordningsföljd alltså 10-4-6. Segrande Dori är uppfödd av Göran Nilsson i Ödeshög, ägd av Olle Elfstrand Nossebro som också tränar i sulken Mikael J. Andersson. Och vi hälsar kretsen kring Dori hjärtligt välkomna fram till prisutdelningen kvällens sista i vinnarcirkeln. Varsågoda. Vi har representanter från Pipeline här som heter vadå? Pipelife, Joel. Pipelife, Joel. Ja. Vad gör ni? Rör, plaströr för VA och el. Är det kul? Ja, det är roligt att sälja rör i alla fall. Vad är ditt bästa säljargument för ett riktigt bra rör då? Det ska vara stort. Nej då. Det ska hålla länge, 100 år, minst. Hur har kvällen varit här? Väldigt trevligt. Väldigt bra arrangerat av Dahl också, så det, ja, det är kul. Kul att du är här. Ja, tack. Joel från Pipe Life får ge pris till Mikael Andersson. Varsågod. Man kan tro att vi är far och son när vi har samma halsduk. Ja, det är ju gratis. Han du förstår att Peppes häst tappade travet? Ja, jag såg han skifta tidigt. Va? Och sen såg det var ju gränsfall vid mål. Jag kanske hade känslan av att han klarade sig över, va? Men det är ju alltid svårt att säga det där. Berätta om Dori. Nej, men det är ju som Olles hästar, de strävar på, de gör så gott de kan. Va? Det. Är det så med Älvstrands hästar att de är strävare, de är krigare liksom? Ja, det, han får dem till det tycker jag. Du körde mot Per Lennartsson där, hur tänkte du det läget efter 500-600 meter? Nej, men jag har ju sett den hästen att han har lite problem med trav och tänkte jag, då får vi prova och ja, jag tog mig ut i ledning. Grattis mycket. Tack. Mikael Andersson avslutar kvällen här med Olle Elfstrands Dori när han vinner Pipelife-loppet. Vi tackar samtliga för visat intresse här ikväll. Nästa tävlingsdag det är onsdag. V86 är det som gäller och dessutom ser vi fram emot vår V75-dag den 15 december. På återseende. Going home.
här kommer kvällens sista segerflering i Pipelife loppet nummer 10 Dori. Ägd och tränad av Olle Elfstrand Nossebro, körd av Mikael J. Andersson. Och här kommer spelsiffror.